gamla danser på Höladan och danspaviljonger, där söps det inte inomhus. Och det var nu gick städat till män i buskarna, där hände det hur mycket som helst. Där hånglades det och söps det. Nu hånglar man ju på dansgolv och super vid baren. Om vi talar om erotik, då ska jag rekommendera Lennart Hagvall och en låt som heter Hälsosamt och stärkande i fjällen, inspelad 1947. Det är lite märkligt med den låten, för att den var, sa att den var ekivåg, eftersom det här, handlingen i texten var på en stuga, skidstuga i Åre, och där sprang de och prasslade med varandras fruar och söp och härja och ingen skid ungefär där. Så den förbjöds i Sverige. Och jag blev fascinerad över den knastra och den där djurstämningen. Och det var som att gå på museum. Här hörs inga hästljud mer än när klövarna klappar mot Gullestinsgatorna.